Mitt huvud surrar av toner, säg vad kan ha hänt. Och kroppen dunkar av rytmer som jag aldrig känt. Det svänger runt och det gungar, så jag blir konfys. Omkring mig allt blir upp och ner, vad är allt detta för nys? Jag gick till doktorn och skildra vad som hänt så här. Jag är en stillsam figur som ej ens varit kär, men jag är nu som en köttbit på en glädjegrill. Jag visslar jämt, slår takten på allt och jag kan inte vara still. Jag sa jag kanske var hispan eller kanske fnatt, men farbror doktorn tog prover och sen sa han att det där är bara en envis, ganska snäll basil. Jag skriver ut ett lätt recept, så håller den sig nu still. Jag gick till pillerkontoret, visade min lapp, men apotekaren han log och gav min kind en klapp. Tyvärr så säljer vi inte alls någonting sånt här. Gå bort till nästa hus och försök, där finns en skivaffär. Med möda läste jag det som doktorn skrivit ner, att jag fått jazzen i blodet och behövde mer. Det var så enkelt, men doktorn hade träffat rätt. Då blev jag arg för det han fått, för något som var så lätt. Den medicinskiva bären gav